stämmer så är det ytterst allvarligt. Det här handlar om känsliga uppgifter om enskilda poliser och deras familjer. Det är Sveriges Radio som avslöjat att rikspolischef Dan Eliasson i april 2015 godkände att ett privat företag fick tillgång till polisens personal- och lönesystem. Polisen frångick kraven på kryptering, något som bara regeringen får besluta om. Eliasson ska därmed ha brutit mot säkerhetsskyddsförordningen. Polisen tillbakavisar i ett skriftligt meddelande att man brutit mot lagen. Myndigheten är nu kallad till justitiedepartementet för att förklara sig, och oppositionen kräver åter Eliassons avgång. Det här är ju väldigt allvarligt och försvårar för honom, skulle jag vilja säga, att kunna fungera som rikspolischef. Och vårt krav kvarstår naturligtvis gentemot regeringen att de bör byta ut honom.